Tjena. Fredag morgon här. Jag tänker att vi klämmer in en extra video. Fick en sån bra förslag av en så att jag varit lite sugen, så vi kör på det. Han ville att jag skulle svara på massa frågor medan jag sitter och hugger, så att jag ska väl försöka fixa. Så jag la ut en frågestund på Instagram och det har varit väldigt mycket frågor. Några vart ju väldigt lik den andra, så jag tog ju bort dem och ja, så blir det inte exakt eran, så är det för att någon har ställt det liknande. Jag har säkert missat att ta bort någon, så vi ser väl om det blir någon. Vi ser väl om det blir någon dubbel. Så vi provar väl. Jag sitter och kör för övrigt en andra gallring här nu igen. Det har varit, bara för att jag sa i förra videon att det var väldigt sällsynt, så vart det igen, så det vart ju bra. Jag tänkte vi tar den nu i mörker, så blir det lite annat i alla fall. Så det även kommer lite snö, så det blir lite snörök. Vi kör första frågan. Vad är ditt mål med företaget? Ja, skitsvår fråga. Mitt mål just nu kanske har ändrats lite mot vad det var i början, så att ett långsiktigt mål är väl att hålla firman igång liksom, och få det att fungera och fortfarande tycka det är kul liksom, och kanske utvecklas lite grann och bygga på firman. Fler grejer och kategorier och ja, något sånt. Kortsiktigt mål är att hitta en till skördarchaufför eller en kombichaufför som kan hoppa mellan lite grann. Så det är väl kanske det närmaste målet. Hur länge borde man jobba som maskinförare innan man startar eget? Ja, du kan ju bara svara för mig själv där hur jag gjorde. Det finns väl inget rätt och fel. Jag jobbade som anställd i 4-5 år innan jag startade. Nästan 5 år. Jag personligen hade väl inte velat starta eget innan. Då känner jag nu. Man tyckte väl att man kunde det mesta redan då kanske, men så fort när man står där på egna ben så är det är ju lite annat. Så att det var skönt att ha anställningen i ryggen. Bra relation med min gamla chef, så att det var viktigt. Man kunde och kan rådfråga honom fortfarande. Det har varit viktigt för mig. Vad är roligast att köra mellan skördare och skotare? Ja, man måste ju säga skördare. Det är det jag kör 99%. Men vi säger så här då. Gallring, skördare, slutavverkning, skotare. Tycker roligt i slutavverkning och få bara köra på med skotaren. Få ut något kvik. Vad fick dig att börja med det som du jobbar med nu? PS, riktigt bra skördeförare. Tackar. Ja, vad fick mig att börja med det här? Jag var väl intresserad av maskiner när jag var väldigt liten. Egentligen så länge jag kan minnas. Och sen vart det väl just bara skogsmaskiner. Jag bodde ju som morsan och farsan bo ute på landet liksom. Så att det var ju lite skogsmaskiner i krokarna. Så att man snappar väl upp det då kanske. Och sen har man varit ganska fast. Har du gjort något samarbete med företag, till exempel reklam? Ja, denna videon är ju sponsrad av SCA till exempel. Vi har ju ett samarbete med de här YouTube-videorna. Funkar jättebra och roligt. Gör det lite lättare för mig att kunna hålla på med det. Tar lite tid. Så att ja, det gör jag. Ja, men det är roligt om man hittar något som funkar för båda liksom. Så båda är nöjda. Kommer du köpa en trailer någon gång? Vanlig fråga, ja. Det hoppas jag att jag kommer göra. Körde lite dunderbygge på tidigare jobbet, så att ja, men det är väl någonting jag alltid har gillat och dragit lite till. Det hoppas jag. Det måste bara få det att funka också. Det ska väl inte bara vara kul. Det är ändå trots allt ett företag, så att det ska väl gå runt också. Hur gjorde du för att starta företaget och var det svårt? Nej, det var inte svårt egentligen. Jag tog hjälp, bodde i Arvidsjaur då, och tog hjälp av Nyföretagarcentrum tror jag heter. Som samarbetar med en redovisningsfirma där. Så att, ja, Anna hjälpte mig.
lite annat där. Så hon hjälpte mig med liksom hela, vad ska man säga, ja men liksom den pappersbiten. Fick bra rådgivning, så det var, själva den delen var inte så svår. Och var det svårt? Nej. En till fråga om samarbeten. Om jag kommer göra, vad ställer jag mig? Ja, alltså jag är absolut öppen för fler samarbeten. Det kommer faktiskt framöver här. Det är väl klart nu, så att det blir väl någon video framöver, så kommer ett litet samarbete med en produkt där. Jag har testat den produkten nu i några månader och är nöjd, så att det känns som någonting jag kan stå för liksom, så att jag är noga med det. Jag har även tackat nej till några faktiskt, som jag inte riktigt känner att jag kan stå för det, och då kanske det är bättre att de samarbetar med någon som gillar den produkten. Så att ja, jag är absolut öppen för samarbete, men det är liksom, det är inte det här jag livnär mig inte på samarbete, så att det är väl absolut om det känns bra för båda, men ja, jag vill liksom stå bakom det jag säger, så att ja, men det kommer dyka upp lite grann, det kommer. Tror du att maskinerna kommer bli fjärrstyrda / självkörande i framtiden? Fjärrstyrda absolut, det tror jag. Självkörande, ja, kanske riktigt långt borta. Jag har väl svårt att se det liksom en lösning på det nu, men det är klart de kommer att bli det någon gång. Det kommer väl säkert allt bli. Men fjärrstyrda är väl säkert inte så långt borta, kan jag tänka. Det märker man redan nu, mer och mer blir liksom automatiskt utskjut, åker in och ut själv. Har väl funnits ett tag i för sig, men John Deere har väl börjat med någon avlastningsknapp, så att gripet får tillbaka till något läge på lastledet själv, så då kan man vila lite grann. Ja, det blir mer och mer sånt, det tror jag. Men ett första steg är väl kanske att sitta i kojan och styra maskin eller någonting, så man slipper de här skapningarna, och det ska jag tro inte är så långt bort. Hur länge bör man ha kört i skogen innan man startar eget och skaffa? Ja, här är en till lyckad dag som jag glömde bort. Ja, men jag kan bara säga hur jag gjorde. 4-5 år, det tyckte jag var lämpligt. Du kan nog både, det beror på hur det är som person också. Du kan säkert fixa det direkt också, helt grön liksom, men då kanske det blir lite tuffare, men det går nog absolut. Jag vill börja köra skogsmaskin, men fick aldrig chansen att välja den linjen. Har du något tips? Jag gick inte heller den linjen faktiskt, så att det går ju absolut. Jag hade ju då tur att jag hade varit och kört och sen en på somrar och lite lov och sådär, så att jag fick anställning där då direkt efter skolan, så jag hade väl lite flax, men man får helt enkelt visa intresse och lära sig. Men det bästa rådet är väl kanske att försöka gå någon vuxenutbildning eller liknande. Då får man ju en bra start. Hur många kubik i timmen kör du gallring och slutavverkning? Ja, den är ju svår alltså. Det beror ju, du ser det här trädet jag tar nu, det är ju ingen kubik i det är kanske 0,08 kubik. Så du får ju ta väldigt många sådana innan du har kommit upp en kubik. Men tar man då till exempel, nu ska jag inte ta det, men tar man den här granen, då behöver du kanske ta 5 stycken, så är det en kubik. Så det är väldigt svårt att säga hur långt ett snör ungefär, det går inte att svara på, men det är väl egentligen stam i timmen, det är väl det man pratar om oftast kanske. Det säger lite mer om hur du kör en förutsättning. Sen skiljer ju det också väldigt mycket, så att man ska väl helst kombinera de två innan man kan läsa ut om någon har kört. Ja, man får hugga på det man kan, sen får man se. Försvann frågan här. Nu. Vad tycker du om 901 då? Ja, men jag är helt nöjd. Det passar min körning jättebra. Det jag behöver är liksom en allround-maskin. Kör ju mycket köp då, alltså SCA i det här fallet då, min uppdragsgivare köper skog av privatpersoner, och så kommer jag avverka det, så att det kan ju bli både slutavverkning och gallring.
ofta skallring, men det kan ju även vara någon slutavverkning i anslutning till, så det är lika bra att jag tar den när jag väl är där. Så det är viktigt att jag kan köra båda, och det tycker jag de här kan göra. Väldigt nöjd. Planerar du på att skaffa fler maskiner i framtiden eller fortsätta rulla på 2? Ja du, jag kommer absolut vilja skaffa fler om det dyker upp en möjlighet. Jag kommer inte liksom köpa maskiner och binda fast mina avtal och sen försöka i paniken hitta folk, utan ja, men dyker upp liksom att man får chans att anställa bra människor samtidigt som man kan få någon körning, så absolut, men det är ingenting jag kommer stressa fram. Det är faktiskt så att speciellt om du ska ha en till grupp och inte köra den själv, så är det ju enormt viktigt med gubbarna som sitter där, så att du har bra folk. Så har du inte det, då finns det inte en chans att det går runt. Så det är väldigt viktigt, och de växer ju inte på träd så att säga. Vi får se, men jag hoppas det. Hur många timmar har maskinerna gått? Skördan brukar jag veta väldigt exakt, för den ska servas nu. Så den har gått 5558 timmar. Skotaren har gått, vad var det då? 350 timmar tror jag, cirkus. Vad är det bästa för och nackdelar när man kör med kedjor kontra band? Jag har ju provat båda. Det här var en demoskördare som jag köpte, den satte kedjor på. Nu pratar vi alltså om de som sitter på bakhjulet då. Och då, jag gillar inte kedjorna, så jag bytte och köpte hjulband istället. Jag tycker väl egentligen det är bättre bärighet med hjulband. De är bättre i snö. De är bättre att klättra. Det mesta är bättre enligt mig. En nackdel kan väl vara att om du har dåligt med brodd på dem, eller om du kör tight slinger och det är lite skrå, så är det lite lättare att de glider och halkar lite sidled. Har man det i åtanke och lite koll på vad man gör, så är det inget problem. Det är fruktansvärt mycket mindre underhåll på dem. Jag har nu spänt dem förra helgen, spände dem, och det var första gången på 2 år, så att ska väl även brodda på dem lite extra nu. Klara mig inte. Nej, jag är väldigt nöjd med dem. Kedjor funkar bra när de väl sitter, men jag hade lite problem med att de karvade av och behövde spännas lite titt som tätt. Så, ja. Nackdel med hjulband, det kan väl vara att, vad kan det vara? Om du ska larva mycket, alltså hjulflytta, du tar skogsmaskinen och kör till nästa post självmant. Du åker liksom inte trailer, utan du larvar flera kilometer, och då kan det väl vara en nackdel. De är ganska hoppiga. Det är inte jätteskönt att köra på en väg. Sen kan du inte köra på en asfaltsväg, då är det ju sönder väg. Men har du lika band fram, så är det samma sak där. Ja, solklart fördel band. Planerar du på att skaffa fler? Ja, den har jag svarat på likadan. Varför 901 och inte 911? Ja, nu har jag ju knappt provat 911 mer än någon timme, så jag är väl inte helt rätt man att uttala mig, men jag ser väl ingen direkt jättefördel med 911. Den är lite större kran på, tror jag. Ni får rätt om jag har fel. Det är väl ingen fördel alls enligt mig. Den här kranen funkar ju bra som helst. Större kran, då blir lite segare då. Ja, dyrare. Den har ju någon hästkraft mer. Jag tror att det är samma motor, men den har lite annan, ska man säga, chiptrimmad kanske. Den har lite mer hästar, 30 hästar. Jag tror att den är lite bredare, nackdel. Ja, nej, jag vet inte, jag ser ingen fördel. I alla fall för mig. Det finns säkert någon som gillar dem mer också. Nej, jag kommer nog aldrig av 911. Vad gillar du bäst med C93 och vad är det vanligaste att det går sönder på C93? Det jag gillar bäst med C93, som jag sa tidigare, det här med att min körning är väldigt allround. Det kan ju ha allt från en grovslutavverkning till en klen gallring till en sån här blandad andra gallring. Jag tycker de här aggregaten funkar lika bra på ett grovträd som på ett klent. Flerträd funkar jättebra. Kan få med mycket slam. Ganska smidigt, rappt. Nej, funkar skitbra.
nack, ja det som kan gå sönder. Ja, de har ju lite problem med alla C-aggregat, har haft i alla fall. Det har blivit bättre och bättre. Sektionen har ju varit lite dålig på dem. Jag har aldrig sett det som ett jätteproblem. Du märker ofta i tid att det går sönder sakta men säkert. Det är liksom ingenting som säger pang och så är det trasigt och så får du stå och vänta på en servicegubbe, utan det kommer liksom lite smygande, så att man kan i lugn och ro planera in en skruvardag och så kommer de ut och byter på en 5 timmar eller något, så då kan du passa på att spänna band och greja lite, så tappar man inte mycket i produktion. Vanligare små grejer som går sönder är väl kanske de här slangarna som böjs lite varje gång man tiltar upp och ner och går till rotatorn, flerträdshantering. Går väl på 10 minuter att byta, så det är väl inget jätteproblem. Ja, det kan vara lite irriterande. Det är så svårt att komma runt. Så fort du böjer en slang varenda gång du tiltar upp och ner så nöts du, så är det. Någon matavallslang kan väl gå. Inget jätteproblem. Har väl bytt kanske jag har väl bytt dem en gång var, och så 2 har jag bytt 2 gånger, så att på 4000 timmar. Så det är väl inte alls farligt. Ingenting att säga om. Ska du tona rutorna på 9 också, eller blir det för mörkt i gallring? Ja, jag kommer inte tona på den här, men jag har en ny beställd som kommer nu i maj, blir det 2024. Och den blir det väl lite liknande stuk på som skotaren. Så den är väl tanken att prova tona. Jag tror att det kommer funka. Det har funkat jättebra på skotaren, så vi får väl hoppas. Annars får vi helt enkelt slita bort den. Framrutan blir väl lite mindre toning på, eller väl så här, mer ljusinsläpp, så det blir inte lika svart. Sidorutorna och mellanting, och bakrutorna blir väl kolsvarta. De har jag nere solskyddet på hela tiden då, så de använder jag inte. Då hade man lika gärna kunnat spraylacka svart. Bästa området att hugga på där är kring både sett till backe och grövre skog. Ja, sett till liksom total helheten, både skog och backe och underröjning och allting, så ska jag säga att det är, vi har ju område Övik och så cirka 10 mil runt omkring, så att skulle man fara söderut då brukar det ofta bli mycket upp och ner, stenigt, brant, skuleskogen liksom, det är ju där kring. Det är väl inte så kul, ofta grövre skog ute på kusten. Vi far väl lite norrut hitåt där vi är nu, Nordmaling. Det är väl helt okej. Det kan vara lite stenigt och jävligt här också, men ja, det är väl ganska fint. Men favoriten är väl ändå kanske fara inåt landet. Grundtjärn, Myckelensjö, Sollefteå. Där är det ofta fina tallhedar. Nej, där trivs man. Här är det ute på kusten, är det också mycket sly underväxt. Det blir betydligt mindre tycker jag om man kommer lite inåt land. Är det full fart hela tiden med jobb? Ja, det kan man säga. Vi hade nog kunnat haft jobb för väldigt många fler om vi hade haft personal. Hur började du köra Komatsu? Hur startade din YouTube? Ja, hur började jag köra Komatsu? Han jag började jobba åt hade 4 Komatsu-maskiner. Jag hade inte så mycket val, så det var Komatsu. Och det var väl, ja men det var ju bra. Jag har ju fortsatt köra, så att jag är väl uppenbarligen nöjd. Hur startade jag YouTube? Ja, det började som en rolig grej. Det var många som ville att jag skulle skicka någon film hit och dit när jag satt och högg. De ville se hur jag gjorde vid olika grejer. Så att, ja, och det var så svårt att skicka, så då sa jag, men kan jag lägga upp dem på YouTube? Och, ja, då var det så. Sen var det fler som kommenterade och sa att de ville se. Folk jag inte ens trodde skulle liksom... Ja, tanken var ju bara att kompisarna skulle se. Och den banan är det. Det finns nog inte de videorna kvar idag. Det var så det startade. Har du några planer på att starta en till grupp? Blir det en Komatsu-grupp i sådana fall? Ja, där har vi en likadan fråga. Blir det en Komatsu-grupp? Ja, det vet jag inte. Det är väl... Jag har ju liksom samarbete med Komatsu så. Jag tycker de funkar skitbra de jag har nu, så
Så att man vill ju gärna inte ändra på någonting man är nöjd med. Men ja, det vet jag inte. Blir det sluträkningsgrupp skulle man ju kunna prova en annan skotare kanske. Jag vet inte. Ingenting jag liksom har tänkt på så att jag måste ha Komatsu. Ja, jag är nöjd med det, så varför inte? Har du något samarbete med Komatsu? Ja, nej, det har jag inte. Det har jag inte. Jag är bara nöjd. Kör ni någon markberedning? Nej, det gör vi inte. Det är väl någonting som skulle vara kul att ha kanske någon gång. Varför inte? Ingenting jag tänkt på. Är det svårt att köra skogsmaskin? Ja, det ska jag väl säga om du aldrig gjort det. Har du suttit här och gjort det i några år så tror jag inte du kommer att tycka att det är särskilt svårt kanske. Då blir det ungefär som du har att cykla. Då har lärt en gång, då kan man utvecklas hela tiden. Men överlag skulle jag tro att många skulle säga att det är svårt, ja. Vad gick du för gymnasiet? Eller vad gick du på gymnasiet? Jag gick ingenting som hade med skog att göra. Jag gick naturvetenskap. Jag sökte till skog men det gick inte att kombinera med jag gick en sån här sportslig inriktning så att det gick inte att kombinera. Det var för mycket praktik så då fick det bli att välja en annan linje och då var det. Jag vet inte varför. Så var det. Svårt att svara på frågor. Kolla på telefon samtidigt. Vad använder du för svärd och kedjor? Ja, jag kör Komatsu svärd. Både Komatsu på svärd och kedjor. Jag vet inte vad det är för märke de kör med. Om det är Oreo kanske. Men inte så. Ja, Komatsu i alla fall. Ser jag. Tycker det funkar bra. Det är väl ungefär som jag sa tidigare. Jag har inte provat mycket annat. Jag har bara kört det här och tycker det funkar så att jag ser som ingen anledning att byta. Hur är det att vara egenföretagare inom skogen? Hur ser framtiden ut och marginalerna? Ja, men det är väl roligt tycker jag. Det är ju... Många säger liksom, ja det är inte tråkigt, du sitter och hugger träd varje dag, det måste vara exakt samma, men det är ju verkligen inte så man upplever det. Det är nya objekt och nya problem och maskinerna strular eller maskinerna ska flyttas eller liksom det blir aldrig tråkigt så. Det är lite blött här så därför försöker jag få in lite extra material i vägen. Ja men det är aldrig liksom tråkigt, jag tycker det är en rolig bransch och den ändras hela tiden och utvecklas och det är alltid något nytt och det är roligt. Tiden går fort. Och så hur är marginalerna? Ja, det är väl också en rolig grej med branschen att de flesta kör ju på liksom ackordsbetalning. Ju fler träd man hugger eller ju mer kubik man hugger ju mer betalt får man, så att det är ju en rolig bransch om du är lite driven och tävlingsinriktad, då kan man ju få helt okej marginaler, absolut. Tips och tricks för nybörjare i skogen. Ja, alltså det är väl, är du intresserad och visar det och visar vilja och vill lära dig och ha lite flax kanske att du hittar någon du får åka med och sådär, då kommer du ju ha ett jobb om du bara vill, det är helt övertygad om. Det brukar vara så, vill man det tillräckligt mycket då blir man bra på det. Då får man inte chansen eller turen att hitta någon att köra och då kan man ju som jag sa tidigare söka sig till någon vuxenutbildning av något slag. Här var det blött. Och gå den vägen liksom. Få kontakter på det sättet. Vem lagar de godaste matlådorna? Det kan man ju undra vem som har ställt den frågan. Ja men det är min flickvän. Jag är inte så bra på det själv så att min flickvän Alexandra gör väldigt goda matlådor. Även farmor och morsan. Jag har det lite förställt där så det jag är tacksam för. Headcam på Komatsu 855. Ja absolut, det kommer. Det borde ha kommit redan men vi glömde starta kameran så att det vart en väldigt dålig video om man säger så.
Nu har vi även köpt en ny GoPro och så har vi köpt en ny lins till den så att man får lite vidare vinkel. Annars är det svårt i en Komatsu att se allting, och har man kameran på huvudet skakar det så mycket sånt. Vi ska prova det och hoppas det fungerar. Ja, nu är både frågorna och skogen slut här,